Varmt välkommen säger jag. Pucken är släppt mellan SD i svarta dresser, AIK i vitsvarta. Titta här! Vem är det som gör det här går, ja, inte många sekunder. Det är 24 till antalet, så skriver SD 1-0. Jones letar alternativa lösningar. Har det Roggi som hamnar där? Ja, det kommer en styrningsförsök och så blir det lite kalabalik och då har vi 2-0. Vi har 2-0. Skodova kan inte hålla pucken utan det blir bök och stök där framför och vips har vi 2-0 på matchtavlan. Passar ner till Hammers. Hammers försöker hitta lösningar. Hon var på väg att passa den bakom ryggen men gjorde inte så. Så kommer möjligheten och styrningen. Rickard igen. Skott utifrån. Ja visst, och där kommer ju där. Här är det ju. God kontroll över den. För en gångs skull då. Ja, tappa kontrollen när man passerar blå. Så kommer Fischer. Hitta i första vägen och så är det DeMail. Noga, DeMail, vad gör du? Ja, du lurar förbi första här och så. Då vet vi vad som hände förra gången. SD satt... upp där! Ja, titta! Titta på det där, titta på det där! Ja, vi får se. Ja, då måste man vinna teckningen också. Men det gör man ju inte, utan den glider ner till Kate Stewart som inte haft så där.